Home kom jag efter Rhodos. Till källaren. Till det jag hade längtat så mycket efter. Men ångesten tog rätt snart vid och jag visste inte överhuvudtaget vad jag skulle ta vägen. Hösten gick och jag väntade. Det blir annandags morgon 2004. Jag checkat ut för 3 minuter sedan och kör ut med kusten. På radion en thailändsk röst som pratar mycket upphetsat. Bilarna framför oss gör ursvängar mitt i vägen. I nästa kurva ser vi den. Vågen som spolar bort bron 50 meter framför oss. Bilar välter, träd flyger, människor skriker. Pappa säger det här är ingen vanlig springflod och vänder bilen och kör upp på kullen igen. Till det som senare blir evakueringsplats. Helskinnade. Farmor, pappa, mamma, lilla syster Fanny och jag. Khao Lak under vatten. Vi ser andra vågen rulla in och tar emot många som lyckats släpa sig upp levande. Väntar tillsammans med dem som hoppas på livstecken från sina makar och barn. Vi försöker hjälpa så gott vi kan. Jag klättrar ner för sluttningen med en annan kille för att hjälpa de människor som skriker på hjälp i vattnet. Mamma blir vansinnigt arg eftersom vi hade hört att det skulle komma fler vågor. Timme efter timme. Det är helt tyst här uppe trots alla människor. Några berättar men de flesta springer omkring i chock. Pappa tar sig ner till närmaste hotell för att hämta en syrgasmaskin till en kvinna i annöd. Klockan blir sen eftermiddag. Ambulanser börjar komma för att hämta de svåra skadade. Vid stammen av ett träd sitter en liten mörk varelse. Vi har inte sett eller hört henne på hela dagen. Hon skakar när mamma lägger armen om henne. En liten thailändsk flicka som kramar sina händer i knät. De är virade i en trasa. Hennes ena hand är helt krossad. Hon har inte bett om hjälp. På kvällen kan vi lämna kullen. Vi kör upp i bergen. En tv står på med nyheter från CNN. Nu vet världen och vi ser bilder från Khao Lak strand. Samma strand som vi låg och solade på igår. Mamma och pappa har åkt till Takwa Pahu sjukhuset för att hjälpa till. Jag kommer aldrig glömma kvinnorna som vandrat hela vägen upp från havet till bergen för att söka efter sina barn. Deras blöta, tummade fotografier, hesa röster, toviga hår och vilda blickar. Har någon sett min Johanna? Tiden hade verkligen stannat, som Malin Sävstam skriver i sin bok. Är det när tiden stannar som det stora händer? När tankarna får tid? Vad hände med skräddarens son som jag varit ute med på juldagsnatten? Eller med min danska nyfunna kompis och hans gravida fru som var på smekmånad? Det hände i alla fall något med mig. I väntan. Jag ville tillbaka till Khao Lak. Jag vet inte varför, men jag kände att jag måste. 4 dagar efter vågorna var vi tillbaka på stranden. Jag, mamma och pappa. Fanny ville inte gå ner och satt och löste korsord uppe på kullen. Oändliga rader med blå och vita plastsäckar. Ryggsäckar som flutit i land. Många typiskt svenska med kopior på pass och resehandlingar. Vi kom bort till det som varit vårt hotell. Och vår hydda fanns bara trappan och toalettstolen kvar. Jag var tom på känslor. Först när jag kom hem insåg jag vad som hade hänt om inte farmor dragit mig ur sängen den morgonen. På plats kunde jag inte greppa vad som hade hänt. Jag ville gråta men kunde inte. På nyårsafton var jag hemma igen. Träffade mina vänner. Och efter bara några minuter så brast den vall jag byggt upp mot mina känslor. Jag grät och grät. Det tog aldrig slut. Jag grät inte så mycket för det jag hade upplevt. Men för att jag inte orkade bära de berättelser jag hade hört. Berättelserna från evakueringsplatsen och från flygplanet hem. Historier som jag kommer bära med mig resten av mitt liv. För mig och min familj är Khao Lak det viktigaste som hänt. Det kanske låter klyschigt, men jag tror att jag hade varit en helt annan person om det inte hade hänt. Jag fick äntligen kontakt med mina känslor och lärde mig att älska och på djupet förstå
vad livets kärna är. Och våren därefter var jag förälskad. Jag hade fortfarande aldrig haft ett seriöst förhållande, men nu var det nära. Som vanligt hade jag inte gått så långt utanför de bekväma ramarna, utan förälskat mig i någon i den närmsta kretsen. I min bästa vän Tillmans ex, Helena. 1,5 års uppvaktning hade gett resultat. Och vi blev tillsammans under rönn och syren, höll jag på att säga. Men 1 maj var det i alla fall. Helena var min första stora kärlek och ett oerhört stöd under mina första år i Stockholmskarusellen. Här är ett nytt sms från Erik. Det hade varit intressant att höra om hur det var ny i Stockholm och ny i branschen. Och kanske lite om kändisskapets baksidor. Jag vet egentligen inte hur mycket jag ska säga om Idol, Let's Dance och Melodifestivalen. Det känns som att allt redan stått i tidningarna 100 000 gånger om. Men som ni säkert förstår var Idoltiden en rejäl omställning på många sätt. Jag trivdes inte alls. Många i tävlingen var rejält tävlingsinriktade till skillnad från mig, och jag lärde mig att min naivitet och godtrogenhet skulle behöva jobbas bort. För att inte tala om min blyghet. Jag hade aldrig varit så snacksalig, men i Stockholm pratades det ju hela tiden. Och alla tyckte. Hela tiden skulle det tyckas. Samtidigt som jag försökte ta in vad juryn sagt fanns det ytterligare tyckare överallt. På stan, i produktionen, i tidningar. Och jag lyssnade på vartenda ord. Jag kände mig vilsen i Stockholm. Det var inte alls som hemma. Tryggheten var som bortblåst och kvar var lilla jag. Snurrandes i en apparat större än jag någonsin varit med om. Idol, direktsändningar, autografer, kändisar, en 7-Eleven vid varje lyktstolpe. Stress, parkeringshysteri. Jag lärde mig att om man ser en ledig parkeringsplats så tar man den. I Stockholm är det nära till allt, men samtidigt så långt ifrån det jag uppskattar mest. I Stockholm är det sociala livet som kollektivtrafiken. Man hoppar på och sen flyter det, utan några längre stopp. Jag kände mig ensam. Var fanns källarna? Kompisgängen som bara hängde för hängandets skull. Jag var tillbaka i 6:an i utanförskapet, fast denna gång med publik. Nu gäller det att hitta en ny Fredrik. Sällskapssjukan satte in och jag behövde någon att spela tennis med. Det blev Patrik. Patrik stod i receptionen på det hotell jag bodde på under Idol. Och han hade lite tid och vi började prata. Och han blev med ens min konferencier och Stockholmscoach. Och sen rullade det på. Let's Dance var roligare. När jag fick erbjudande tyckte alla i min omgivning att jag skulle tacka nej. Men eftersom jag inte hade hört ifrån ett enda skivbolag efter Idol, vilket jag så här i efterhand kan förstå, så var det antingen Let's Dance eller skolbänken som gällde. Så varför inte? Och det visade sig vara rätt beslut. Också mycket tack vare min dans. Och vad ska jag göra nu? Just den frågan känns som att den har genomsyrat hela mitt artistliv. Det har varit så otroligt många vägval och råd och tips att ha i åtanke hela tiden. Säg inte det till media. Var ödmjuk. Var dig själv. Gå ditt hjärta att leder dig. Håll kontakten med dina rötter. Och det är ju en balansgång. Att inte fucka upp. Att aldrig fastna i ett fack. Att aldrig bli för mycket musikal, för mycket solo, för folklig, för slager. Men jag tror faktiskt att jag har hittat en balans nu. Jag tror att jag har hittat ett lugn som gör att jag kan stå kvar med fötterna på jorden. För jag lovar dig, det är inte alltid lätt. Ta bara förra året när julen snurrade som mest och jag ville vara alla till lags. Då fanns det inte mycket tid över för egna tankar. Jag är så enormt glad att jag haft de människor jag haft runt omkring mig. Att jag har kvar kontakten med mina Lundavänner och en väldigt nära relation till min familj. För utan dem hade inte livet varit värt någonting. I slutändan är det bara de som betyder något. Och så Marie. Min fina Marie. Att det kunde bli så rätt. Underbar är du.